Det blev säsongens största förlust här idag och du var inne på att tonen sattes tidigt i matchen. Om du får utveckla dina tankar. Jag tycker att vår första byte egentligen sätter vars vi är idag, tycker jag. Och inför matchen hade jag en väldigt, väldigt, väldigt bra känsla. Det ska jag aldrig mer lita på. Och jag kände en aggressivitet, en attack i gruppen. Det var raka motsatsen. Det kändes som att vi inte alls var där i fart. Jag tycker stundtals, tittar du på passningsspelet så lägger vi för lösa pass. Vi spelar inte klart situationer. Därför gör Skellefteå mål i första bytet. Vi är lite runda och så ser det egentligen ut. Jag tycker att två sista bytena i första perioden kan man leva med. Och vid en bra match så är det två dåliga byten det också. Jag försöker efterlysa orden jag söker här nu. Är det naivt, är det mjukt, är det blött eller vad skulle du säga? Nej, men jag tycker att vi spelar försiktigt. Ni vinner inte kampen? Nej, det är ingen kamp. Det finns ingen kamp att vinna. Och de få som är där, de vinner Skellefteå. Så att, att det rinner iväg blir ju en match utan. Det enda fördelen med den här matchen att den rann iväg och att det inte blir någon kamp i den, det är att vi måste vara ordentligt utvilade på torsdag. Ja, hur går ni vidare fram då? Alltså, det finns säkert mycket för dig att peka på för dina spelare eller bara stryker du ett streck eller hur gör du så att säga? Ja, men vi har inte sett den här typen av match tidigare. Det var ett nytt ansikte som vi inte har sett. Vi har gjort sämre insatser och sämre byten i vissa matcher, men jag tycker inte den här attitydslösheten, om det nu är ett ord, så var det så det var idag. Jag tycker inte vi skapade vi skapade många farliga målchanser, men inte det här med riktiga bettet, utan hade man rest väldigt mycket så hade jag kunnat peka på det, men jag tycker inte vi har gjort det heller. Det går inte att peka på det heller. Kan det finnas någon positivt att få en sån riktig näsbränna när man åker på en stortorsk hemma? Ja, om man kommer på varför man hamnar i den här situationen, då kan det finnas många fördelar med det. Men jag tycker vi har varit så otroligt bra i vårat spel. Vi har varit taggiga, vi har varit väldigt, väldigt spetsiga där i energin i de förra veckan och visa en attityd som har varit härlig att se. Och vi har vunnit och vänt matcher och tagit poäng på grund av det. Så att där känns det som att det rimmade inte med den här insatsen. Och det är väl mer det som gör mest ont, tycker jag. Ja, Skellefteå-tränare Robert Olsson säger här att han tackar sin egen målvakt och deras egen effektivitet. För ska sanningen fram så gjorde ju Skellefteå ingen stor match. Ändå åker de härifrån med tennissiffror. Ja, och det är väl ingen större hockeymatch heller, tycker jag. Men det handlar ju om att vinna även de matcherna och det gör de ju med 6-1. Tim Lindfors kliver av. Hur är det med honom? Han fick några stygn i ögonbrynen, så att det är väl inget allvarligare än så. Lassen går ju upp och spelar forward där. Vad tycker du om det? Ja, att det märks inte att det är en back som spelar forward, utan jag tycker han gör det väldigt, väldigt bra. Jag vill också tycka att Moldén, som gör sin första SHL-match, gör det bra. Han har ett skarpt passningsspel, är delaktig i spel. Det var kul att se. Då stärkte han alltså sina aktier för att få spela nästa match, eller? Absolut. Jag blev lite förvånad att du startar på 8 backar. Det är inte vanligt att man gör det nu för tiden. Var det för att du helt enkelt hade mer att tillgå, eller hur resonerar du? Nej, grejen var det att vi hade bara bestämt oss att vi skulle se till att alla var i spel innan vi började göra någonting. Så att, jag gjort det någon gång tidigare, men det var ingen tanke att vi skulle spela så hela matchen medan alla skulle få komma in och få sitt första byte direkt in i matchen. Kalle Östman är borta på grund av sjukdom, men svårt att förutse hur det ska se ut i framtiden. Är det bara en liten förkylning eller ligger han nerbäddad? Nej, det är ingen större fara, utan han kan vara på benen redan imorgon.